Sommarfavoriten för de treåriga ston alltså till Lara Westwood. Tredje raka segern för Laras del och en riktigt fin form för dagen. 200 000 kronor till vinnande Lara Westwood som tränas av Mattias Huse. Och Magnus finns nu i vinnarcirkeln. Hon såg läcker ut från sidan. Ja, hon var väldigt fin. Hon har ju verkligen utvecklats och den här nya balansen funkar ju väldigt fint. Men hon blir ju... Ja, det biter väldigt bra för henne. Ja, och det gjorde det från start också. Berätta om inledningen på loppet. Ja, hon öppnade väldigt bra utan att jag behövde ladda för fullt och tog enkelt ledningen. Så att det känns stabilt. Vad känner man i det läget då? Ja, då kändes det som mycket av loppet var vunnet. Och var rapp på måsen över upploppet när du bad om lite extra? Ja, precis. Så just jag behövde bara begära lite grann så stack hon undan. Så att det, hon var jättefin idag. Och de här tre raka som har kommit nu, du säger att utvecklingen har kommit för henne också. Är det tydligt? Ja, jag tycker det känns som en bättre häst nu än i våras, även om hon gjorde bra lopp då. Hon utvecklas mycket och just den här nya balansen gör ju att hon har lyft ett snäpp. Stort grattis, Magnus. Tack. Mattias, tar vi något ord också från bror och tränare Mattias Huse. Ja, hon är härlig på den här balansen, säger Magnus. Ja, men nu har hon fungerat jättebra. Nu var en liten dipp under våren då. Jag trodde hon skulle leverera mycket bättre, men nu är hon på rätt nivå. Nu sneglar man med glädje fram mot hösten, de stora loppen. Ja, det finns mycket fina lopp för sådana hästar. Vad tyckte du när du stod sista sväng? Nej, men det såg ju väldigt läckert ut helt enkelt. Och så, ja, sen när jag fick sticka lite på upploppet så vann hon väldigt lätt. Perfekt race. Stort grattis till dig, Mattias. Tack så mycket. Lara Westwood vinner sommarfavoriten för stort.